Ja, mest nervös är du väl inför V86-2 med Sniper, bestämd ägare där. Ja, ja precis. Ja, ja nej, det brukar inte vara några konstigheter. Så jag får väl hoppas att kanske in en pengar i alla fall. Ja, det är pappa Anders som äger har fått upp Sniper. Är det dit man ska sträcka sig ikväll? Ja, men han har väl lite tufft kanske och räcka mot de bästa tror jag. Men han brukar göra fina lopp och tjäna bra pengar. Så jag hoppas att han tjänar bra pengar nu. Kan väl höra vad farsan säger lite senare här. Ja, kanske. Klart för sig. Mm. Sen har vi Daniel Beierstens Zigzag Sagazu. Vad tror du där? Ja, han börjar ju bra med 3-4 segrar där. Så förlorade han väl förra gången. Lite överraskande kanske för mig. Men möter väl någon bra nu då. Så han är väl ändå någon som ska räkna sig loppet då, brukar tre kanske passar? Det kan väl vara bra sen. Jag tror han måste vara lite bättre nu förra gången om han ska räcka till. Men det kanske han är. Du körde den i december, det var en bra. Ja, precis. En fin häst då, som säkert kommer bli riktigt bra. Ja, nu kollar vi med farsan om han har bättre koll på Sniper. Ja, gör det. Anders Ljuse, kusken, han hoppades på pengar. Det var lite klent. Ja, det är klart. Han har gjort jättebra lopp tycker jag vid vinterhästen, men senast var han väl inte som bäst. Så att om man ska vara ärlig så är det väl ingen häst som ska kanske räcka på Solvalla, även om det inte är det tuffaste loppet imorgon. Så att är han 4-5 så är jag jättenöjd. Mm. Men en härligt år förra året, Teaser och Sniper då, framförallt Teaser förstås, vad säger du? Ja, helt osannolikt och det är ju fantastiskt kul givetvis. Hon är ju speciell. Hon har ju en fantastisk teknik och kan ju springa som det verkar fort som helst en kort bil. Så att, nu får vi se att nu är hon under lite konvalescent. Nu får vi se hur det blir i år. Då, men jag hoppas att hon kommer tillbaka givetvis. Mm. Vad är problemen? Nej, men hon har ju haft lite problem med sina knän. Så att det har gjort ett ingrepp i framknäna. Så, ja, det borde ju bli bättre, ändå bättre att hon ska hålla lite bättre. Det hoppas vi på. Mm. Har någon förhoppning när hon ska vara tillbaka? Nej, det har jag inte. Men det dröjer några månader till i alla fall. Framåt maj, juni kanske. Mm. Lycka till ikväll med Sniper. Tack så mycket.